Tjena tjena på Sides Arena och Jim the Gamer. Och idag blir det mer Resident Evil 2. Jag tror det blir allra sista avsnittet för Resident Evil 2. Men jag kommer göra många fler Resident Evil avsnitt. Som Resident Evil 1, Resident Evil 0, Resident Evil 3 kan jag göra om ni vill. Det är ett roligt spel. Massor av olika spel. Jag gick fel. Jag ska fixa en grej nu. Shit. Jo, det går rätt håll tror jag. Inte helt säker på att det går rätt. Kameran. Om det är rätt eller inte. Men glöm inte att likea och kommentera jättegärna vad ni tycker om videon. Oj, nu ser jag även som vanligt vägen. Fint. Men det var så att jag vet att spela in det här avsnittet, på sista, så vet du det, jag har tagit alla videos som jag hade spelat in, i, som var i mappen. Så jag vet att det, glöm att spela in där avsnittet. Det är lite otur, men det är dumt av mig bara. Jag ser jävla dum. Hitskap, det vet jag. Nu kollar jag igenom det här. Eller kolla igen, jag har satt och letat hur länge som helst i förra sättet. Bam! Base for C. Ska vi tillbaka till samma ställe. Men nu så fan. Sista bossen är ganska svår om man inte har HP-grejer och sådär. Sista körde jag dog jag. Oh shit, jag glömde bort den här. Åh, oh, fint den. Hur känns det, motherfucker? Ingen mobilen där. Jag vet inte om djuret är mindre, högre eller mindre nu, men vi får se. Jag tänkte ljudet igen på själva inspelningsprogrammet. Alltså fönstret öppet så här hela natten lag nu, det är så skönt inne i drömmen. Så det är inte så här kallt, det är typ så här lagom. Det är så jävla skönt när det är öppet fönstret. Men just nu ska jag springa till ett labb som vi ska mixa den här vaccinet till Sherry så att hon blir frisk. Hon är sjuk nu. Eller hon dog i förra avsnittet. Boom! Jag gjorde typ kanske 40 funnels till själva Resident Evil-serien. Jag gör ju funnels så vi har inte ett program som kan lägga in samma bild som vi har med. Jag har bara ett jävla skitprogram som har typ. Jag gör en bild så är det klart liksom. Så jag gjorde typ såhär 40 funnels så det är typ 9 avsnitt bara. Damn! Jag tror man ser lockpick där uppe. Slänga bort den. Så att säga, har skott och shit. Bra att ha. Den här bossen är ganska irriterande när man håller på för omgångar. Han är ganska svår. Mm.
behöver. Pistol, behöver jag den? Pistol tar jag bort. Det är den här istället. Bättre pistol. Kan man den nu om det kommer någon monster i vägen? Okej, vi save härifrån. Save. Save. Jag tror man ska hinna med vatten. Yes, det ska. Är ni redo nu för sista bossen? Jag sätter föret. Nu har 5 minuter på sig att döda bossen. Det är ganska lång tid. Ja, vi kör ju på easy så. Jag tror nästa Resident Evil kör vi på hard tror jag. För det blir så jävla lätt annars. Resident Evil 3 kan vi köra lite hard. Eller svåra. Kommer den här? Åh, spring! Nu förvandlas han till en jävla muterad, springande varelse. Eller skitsnabb i alla fall. Det är det som blir så svårt. Nu då, jag vill inte se det här. Jag vill döda den. Nej! Alltså jag kommer fan dö, helt seriöst. Shit. Det är lugnt, det är lugnt. Spring istället för skjut! Oh! Det är lite skott den här jäveln. Hoppar ju bara runt och ser så jävla ful ut. Fett irriterande. Kom då, hoppa ner. Fan! Jag säger det, så jävla uppe boss. Fan. Nu kör vi om. load. Var det den? Yes. Säger du det? Det är så jävla irriterande. Vi kör en speed. Så slipper ni kolla om allting igen. Ja, det finns en speed-knapp man kan trycka på. Där man kan göra såhär till exempel. Oj. Ja, då gör man såhär då. Åh jävlar, nu kommer den. Oh shit. Jag kan inte dö på ett slag av han, det är sjukt. Klia mig. Oh shit. Så. Kanske också två gånger eller? Så. Det är bra att man får spolknapp om man har gjort det 3 gånger om. Det är så framåt bakom. Jag vet inte hur lång tid det kommer ta för mig att döda den här jävla bossen. Sist tog vi han för andra gången. Får jag se vad det blir nu då. Oh, shit! Det här missar jag snabbt, tror jag. Jag tar liv nu för att inte dö. Nu kommer att springa igen. Oh shit! Du på skott!
Vi tar någon jävel nu. Kommer springa snart igen. Den är uppe så fan attacken. Jag tar en till, seriöst, jag inte dö. Vi sitter fast! Ah! Åh, oh, nu kom jag ut. Vad fan? Titta, springa igen. Men crazy. Alltså, det är omöjligt att dodgea den jävla attacken. Men. Oh shit! Vad är det med som jag gör? Ni är dum i huvudet. Tog han. Sådär. Om det skulle vara hard, eller vad man säger, då blir det så här jättemycket, mycket, mycket svårare. För då har man typ, om man köper hard till exempel, då blir det så att man får mindre saker att hitta och sen typ får man inte börja med bra saker och sånt där skit. Men det, vi skulle inte köra på det ännu, fan nu blir det så. Vi får köra det på nästa. Nästa spel, eller nästa spel. Okej, nu är det sista scenen på spelet. Joel. Always be with you. Claire. Sherry. Oh. Jag tror det var allt. Vi ser vad som händer. Ja. Det var allt för den här säsongen. Eller spelet, ska man säga. Hoppas ni gillade spelet, eller säsongen att säga. Så glöm inte gilla, kommentera jättegärna vad vi ska spela nästa gång eller något sånt där skit. Så hörs ni och ses i nästa video. Hejdå! Shut up and drop down! Yeah! Yeah! Yeah!